Hur kunde ditt minne komma tillbaka så himla snabbt? Det blev helt sant. Ja, jättebra. Han kunde ju ingenting. Stannade. Hur är läget här då? Långt kvar till Jupiter. Ja, vi måste först igenom det här asteroidbältet. Mm. Henrik, har du programmerat din färddator? Ja, den varnar om det händer något. Bra, för jag tycker vi behöver lite paus. Vi kollar vad TV-gubben sitter och kollar på. Ja. Ja. Det är Ulla jag vill ha. Taxi! Är det ni? Ja. Varför kan man inte bara få vara en vanlig taxichaffis? Nej, är inte det dags att byta till rymddräkten? Aldrig i livet! Vad vill ni? Ja, vi hade tänkt kolla på lite film. Rör inte min fjärrkontroll. Ursäkta! Vad synd, för jag hade lyckats precis få fram den här chipspåsen ur kolatomfrädan. Ja, vi hade tänkt att du skulle få den om du ville visa en film för oss. Är det chips i då? Sour cream and onion. Sauerkraut, nej, det låter ingen vidare. Jag menar dill och gräslök. Mm. Mm. Ja. Jaha. Rymdpiloter, vad vill ni se då? Något kul. Jag vill se någonting som handlar om jorden. Något lärorikt. Va? Något lärorikt, någonting om... Ja, men då tror jag har en riktig höjdare här. Yes. Så långt från rymden man kan komma. Vad sägs om ett knep och knåp-program från Karlstad? Följ med på hajk, vet jag. Ja! Jag får lite. Kom igen, en kan jag väl få i alla fall. Tack så mycket. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, tack. Ta det försiktigt. Åh, tack så hemskt mycket för hjälpen, Glenn. Elita. Hej, har ni förresten hört det här? Jag älskar att somna till musik. Du, Glenn, det är jättebra. Vi kommer säkert att sova som stockar till det här. Hoppas man kan låsa den här luckan. Ja, det vore bra. Alltså i och för sig, jag skulle nog inte vilja sova instängd i sån här bur. Nej. Hur coolt som helst. Det finns airconditioning också. Va? Ja. Är det någon som har eld? Jag tappar min tändare. Jag menar, det är inte någon av er som tjuvryker av en äldre. Verkligen inte. Och du... Måste du gå omkring och lukta sådär apa hela tiden? Du, jag ska säga, en sak är bra med att vi är ute i rymden och det är att ingen kan be mig gå ut när jag ska röka. Oh. Nej, nu bara röka. Jag har en idé. Perfekt! Ja, ibland är du inte så dum i alla fall, Glenn. Fast tror du inte att det är lite farligt i alla fall? Nej, ifall det börjar brinna så startar det sprinkler automatiskt. Och då får han en dusch. Åh, vad bra. Då kanske han slutar med det äcklet. Nu ska vi vakna imorgon. Ja, Henrik och sätter färddatorn så vi vaknar innan Jupiter. Gud vad han är duktig, Henrik. Ja, han är jätteduktig. Vadå? Tycker du inte det, eller? Jo. Men visste du förresten att jag vann skytteligan i basketlaget i vintras? Jaha. Apropå vadå? Apropå att... Det är bra att vi vet saker om varandra. Jaha. Jo, visst. Absolut. Om det blir kris på basketplaneten så är det väldigt bra att vi har en basket. No, come on. No, seriously. Finns det inget annat du vill veta om mig? Mm.
Har du några syskon? No, enda barn. Min tur. Har du några syskon? Ja, jag har 3 stycken. Vi är nästan som ett basketlag. Hej, då kan jag vara med. Nej, det vill du nog inte. Jag bestämmer nämligen precis allting hemma hos mig. Det gör du ju här också. Ja, men, nästa fråga. Vad var det som hände på Lane så att din pappa skickade dig på kollo? Hörde du? Ja, det var väl inget svar. Nej, men allvarligt, det lät ju precis som... Det är Henrik som ropar på hjälp!